Man har alltid varit en sån som har käkat dygnet om både klick, pizza, knäcke, man och grynsgröt. Men vår egen favorit var en kola utan is och en quarter pounder utan lök. Men när vi satt och åt paj med våran feta kompis Guy, då kom du in igen inom dörren igen. Men så hörde